Atoms fall apart. Solar flares arrive. Buildings collapse. Only a few will survive. The world as we know it will no longer be there. Water is gone. A new era has begun. Prepare yourself for the apocalypse. Tjena! Fan! Välkomna! Ska du filma så måste jag ha keps på nu, bro. Ser för jävligt ut. Det är Kevins keps. Här. Nu känner jag mig hemma. Ja, Kevin. Ja. Imorgon, eller ja, senare i den här filmen så ska det provköras lite. Eller vad ska man säga? Du ska köra in för mapp. Köra in växellådan. Ja, precis. För mappning då. Så, vad har gjorts hittills? Nej. Inget gjort. Ja, men sen förra gången vi var här. Jag kommer ju knappt ihåg för fan vad vi har gjort. Alltså bilen startades ju förra gången. Ja, det var det vi gjorde, va? Ja, och sen dess har inte jag varit här. Nej. Ja, vad har vi gjort? Vi har startat den. När du var här. Och sen rev vi ner växellåda och allting. Ja, just det. Satte dit koppling. Åkte iväg och svarvade till lite utkantningslager och tjosan trosan. Byggt en kardanaxel. En kollegas farsa gjorde det till mig. Vad har vi gjort mer? Ja, kopplat in lådan, lite el och skit. Och programmerat lite med växlarna. Varit ute och provat lite grann. Hur känns det att lägga i växlarna? Är det häftigt? Det är coolt. Du måste slå i dem, eller hur? Nej, men det smäller när jag lägger i dem. Ja. För jag tänker, man får ju inte hålla på och fegväxla på en sån här låda, för då går den ju sönder. Ja, det är bara att slita och sen rycker det till och skramlar och känns som hela bilen ramlar isär, men det är främst. Ja, jag kan tänka mig. Nej, vad har vi gjort mer? Lite små detaljer. Och jag åkt på som speglar och grejer och nya fälgar sitter ju på plats. De ska ni få se här. Nu är det så att det inte är rätt däck som sitter, men det är rätt fälgar och det där är på lag i SM. Måste ha. Reglement. Precis. Reglement. Ska du förklara varför? Det är på grund av i vissa fall så kan det vara väldigt svårt för domarna att se om man bromsar och inte. Vinklar och så här med bromsljus som de kanske inte ser alla gånger. Nej. Däremot har man såna här på fälgarna så ser man ju direkt om fälgen låser sig. Så det underlättar ju för domarna om man bromsar och man inte får bromsa och sådär. Så det är reglementet att det ska vara på lite färg på ekrarna. Samma sak i bak då. Typ om man drar handbromsen och man kanske inte borde Ja, göra det är ju runt om. Överallt. Ja. Nej, så de här fälgarna var jag och hämtade igår. Ja, det säger inte er någonting för nu. Men Den det var 15 mars. kanske. Hos 59 Northwheel. D005 är det här. 17 tum fram, 8,5 i bredd. Och 18 tum bak, 10,5 i bredd. Ni ser mot de förra 59 åt där, de är bredare. Ja, och det är ju ett jävligt djup i de här. I alla fall i bakfälgarna när de är breda. Nej, jag gillar dem. Du behöver inte lika mycket spacer i år. Ja, det blir detsamma. Hade du inte mer än 7 förra året? I bak alltså. Det är samma. Det är det. Det har varit skitbra. Fast bilen är bredare dock. Ja, det är det. Ni ser ju, breddarna är ju faktiskt helt på plats nu och ni ser hur det blir i bak. Alltså, det är galet snyggt. Kolla passformen här. Perfekt. Ja, nej, vad har vi gjort mer? LMR löste ju... eller Radio Power. Ja, Radio Power i Stockholm. Det är ju via LMR med då. Okej. Men de har ju precis släppt K-sport till 740.
coilovers. Så jag tror att jag är den första som har. Går det att svänga och visa? Ja. Svänga åt det hållet. Så det där, K-Sport coilovers från LMR, eller Radio Power, men man kan beställa på LMR. Och vad kör du med för toppplatta? TXR bytte jag till. Och det är på grund av att jag åker TXR framvagn rakt igenom. Ja, okej. Och jag Boe på TXR, han sponsrade med dem där och sa det här ska du ha. Så då får jag väl testa den och se hur de funkar. Man kan ju ställa lite mer så hjulen blir lite rakare och det ska man väl göra, har jag förstått. På TXR framvagn. Så lite camber som möjligt. Ja, det kan ju vara både positivt och negativt. Men Ja, det är ju väldigt negativt, eller vad säger jag? Det är väldigt positivt när man kör. ja, Alltså den blir ju stabilare i bilen. ja, med mindre camber. TXR-framvagnen är inte anpassad eller byggd för att åka camber på framhjulen som jag har förstått det. Och det är sjukt för alla kör massa camber. Ja, det blir ju det för... Men det är att de vad inte ska man kör. säga? Det här är ju Ja. topplagringen då, till K-sporten. Och här sitter ju själva justeringen lite mer i mitten av plattan. Medan TXR här är utflyttad mer plus att det är längre Ja, just det. glidspår. Men Så då är den kan här, man flytta ut hela är korgen. den ställd så långt hitåt? Nej, inte max. Nej, för det går inte mer här. Det går att ställa ut den ända hit. Ja, så du borde med andra ord... Egentligen ska jag ha ännu mer, men vi börjar så här och ser hur det funkar. Så får vi väl se. I värsta fall får vi väl bygga om lite. Men det är ju jättegrejer. Det finns ju fler som gör. Så. Ja, nej, så behöver ni en intresserad av såna här K-sportdämpare så gå in på lmr.se. K-sport 740 eller något så kommer de fram. Trevägs. Nej, 2. det här är enkla varianter. Enkla. Till att börja. Ja. Jag kände inte för att kosta på så jävla mycket pengar på framvagnen. Ja, då var det inga svindyra dämpare med andra ord. Nej. Alltså, de är ju inte billiga, men de är ju inte den dyraste varianten heller. Nej, det är inga trevägs för 20 000 typ. Ja, det är rätt onödigt på en driftingbil i framvagnen tycker jag. Som är van med att bonmäcka ihop och köra liksom. Bak Ja. kan jag förstå om man kostar på lite. Ja, det Men ska ju... fram, det är ju... Det ska ju bara svänga liksom. Lite fjädring måste man ju ha. Ja, men det är det ju med det här. Ja. De här fjädrar är ju bra så, men det För jag tänker om man nu ställer de är hjulen. ju ställbara bra mycket. Är de. Hur mycket sänker sen? Går han ner hela vägen eller hur Jag blir kan det? sänka hur mycket jag vill. Ja, Det går att sänka. men jag tänker när du sänker bilen nu, går dämpningen ner liksom en 5? Men okej. ja, jag hissade upp den igår så däcket ligger emot det om jag vill. Okej, ja. Så det är Ja, ju... då finns det ju ändå alltså fjädringsväg menar jag. Ja. För som vissa envägsdämpare, de är ju riktigt stumma. Ja, nej, sån skit är det ju inte. Nej, Inga precis. PA och sånt där. Tjosan trosan. Nej, fy fan, det har jag aldrig satt på den med. Utan det är ju komfort i dem. Ja. De är ju riktigt bra så. Ja, men precis. Det är ju typ som BC Carlson som jag hade innan. BC Racing. De som... gick sönder lite. Ni ser ju här. Det ska inte vara en böj där. Nej, så det är väl bra grejer det här till en vettig peng. Ja. Sen ska man ju tänka på vad det är för bil också. Det är ju svårt att hitta fina coils i en sån här bil också. Utan att behöva bygga om för mycket. Jag förstår inte riktigt varför man ska... Alltså så länge man har fäste i framvagnen att det fjädrar lite grann. Varför ska man lägga 30 000 fram? Ja, jag Du ska menar... ju ha hastighet. Han ska ju sätta sig bak. Kosta på bak, men fram det förstår jag inte. Och du har ju ändå kunnat köra... Du har kört liksom hjulinställningslöst och alltså riktigt... Vad ska man säga? High Chaparral med Ja, inställningar. och du har kunnat köra i samma tempo som i princip alla gör. Liksom, och ändå med den framvagnen du har haft. Nej, i år blir det ju mer seriöst än förra året. Ja. Men vi får se hur det blir bak med fjädring och grejer. Jag vet ju ingenting, jag har inte provat det. Det kan ju bli att man måste kosta på där bak, men det är något jag helst inte gör. Så vi får se hur det blir, hur det går helt enkelt alltså. Ja. Det blir ju bredare däck så jag menar det kommer ju gå fortare eller hur? Ja, det kommer det. Men den Ja, test... den är torsendiff och allt sånt här med och sekventiell låda. Ja. Så det är en jävla skillnad. Men den testkörningen de kommer få se nu det är ju inte med de däcken som ska vara på egentligen. Nej, jag ska ju mormor åka, söndagsåka liksom på Ja. flygfält.
Racea lite mot flygplanen som ska lyfta. Precis. Det är det jag ska göra, men det blir ingen sladd. Nej, för mappningen är ju den 28. Ja, 28. Ja. Så Och där- imorgon, köra in allt, hem, riva, byta oljor, skruva åt allt. Kör du för olja då? Motorn, Delman i Mjölby går in och hjälper mig med oljor i år. Samma som jag körde förra året. Valvoline 1060 RV1 heter den. Mm. Så de hjälper till med oljor. Så det är en ny sponsor då eller? Ja, samarbetspartner. Yes. Växellåda och bakaxel kör jag med Payback. Någon jättekladdig variant. Det är bra att veta. Royal Red SAE90. Det är tydligen det bästa en kan ha. Enligt Sällholm. Så det hjälpte Sällholm till med. Mm. Ja. Det är väl inte så mycket mer just nu än att... Nej, jag har ju fått några mer sponsorer som ni såg i förra videon, intro. Det har vi inte pratat om. Beilegård Entreprenad AB. Går in och hjälper till med 20-tal däck. Vux i Boxholm. Går in med 20-tals däck. Sten Karlsson hjälper till med lite som han kan göra med. Fast han tror jag inte står med i... Jo. Han gör det? Ja, Fast ett annat namn då. Sten Karlsson. Skrev jag med det? Ja, det kanske jag gjorde. Ja, det tror jag. Det hoppas jag. Och sen en gammal kompis, en kompis till mig, Christer Ramsell, Jaha. var schysst och köpte styrdäck till mig. R-däck? Nej, Inga R-däck. sånt gillar inte. Det ska kunna glida lite i framgången när man kör. Det ska inte vara fullt. Sån är jag. Ja. Nej, men det är väl typ det som har hänt, tror jag. Ja. Så då hoppar vi över till körningen. Ja, brumma lite. Ja. Swish på den liksom. Ja, just. I med ettan, släppte handbrake och sen bara... Wow, vart fan är vi? Jo, vi är ju på Hultsfred va? Snart kommer det att blinka för jag tog av mig bältet. Så, vad händer här idag då? Ja, det vet ni ju, skojar redan. Ni vet redan vad som händer. Vad står här borta och är redo att köra lite? Det blir ingen drifting, utan det blir liksom... Kevin ska ju köra in växellåda och lite sånt här liksom. Så ja, det blir kul. Lådan är på väg också. Kommer det stå en lastbil här? Det må vara Lords. Ja, det blir kul. Det blir kul. Ska vi parkera här bara. Kolla här vet du. Kevins bil. We have startat. Den är väldigt seg som ni märker. Det är kallt ute. Fan, han skaffade en rotormotor.
åka lite bil. Där är min nya spotter. Ny spotter för i år. Tjena mannen! Ja, Kevin. Ja. Nu är äntligen the D-Day som det kallas. Eller dagen D. Ja. Se om man går. Se om han går. Jag tror han går för han är startad. Ja, nej, jag förstår hur du tänker. Spännande att se hur växellådan funkar nu. För lång raka. Ja. Är du taggad? Jo. Ska ju sitta och söndagsåka liksom. Men det blir väl kul. The apocalypse. Lord! Hopp in! Tänkte på det. Kevin är ute och rullar lite på banan för att känna hur det känns att växla i kurvor och sådär liksom, och allmänt känna på bilen liksom. Han har bara en uppsättning hjul med sig så det blir ingen sladdande idag. Tyvärr hörni. Men där bilen är inte mappade. När bilen är mappad sen då blir det ordentligt test. Inte bättre att någon sitter i och håller handbromsen va? Linus typ. Jag kan inte hålla handbromsen. Vad är det för fel på det här? Ja, det är han fan. Funkar det där? Ja, ja. Funkar bullas. Ja, det går segt som fan i det. Det funkar. Ja. Här kommer kurv. Ja, har du kurv? Gud vad gött det hade varit. Vad gör ni? De tömmer hålet.
Fan, år förra året borrade du sönder mina dörrar och nu bryter du av grillen. De där ska sitta med buntband. Va? Eller de här. De är ju som gjorda för nästan. Han var ju. Nej men nu återstår att se vad det blir nästa. Jag har sån hemma, den sargen om du vill ha. Varför så här? Den som den sitter i som är om nu. Jaha. Jag har massa reserver. Du har ingen 740 turbogrill? Sålde ju typ så här 2 stycken för en månad sedan. Ja, jag funderar på att ta den. Gör du inte. Den här grillen är för smal egentligen, va? Det är till 940. Ja. Ja, på sin bil ja. Ja, det räcker. Jag tar ett varv på banan då, så kommer jag in och så får vi kolla. Och se om det har blivit tryck i oljebollarna igen då. Det är någonting som inte lirar. Så åker man in i en bil. Oj, oj, oj. Fy fan, den här sätena var trånga du. De är sköna. Ja, jävligt, men man sitter bra alltså. Ja. Hej då, Lord. Never see you again. Jag skojar. Nu ska de åka och hämta bjälkar till Lordas nya hus. Jävlar vad det låter.
kolla trycket i oljebehållaren igen och se om det fortfarande är okej. Och Brad ska lyckas ta sig ut här. På något jävla sätt. Vad helvete? Nej. Jo, det är fyllt här. Jaha, där. Okej. Här ser du. Det är luft i systemet. Det bubblar som fan. Ja, de vet inte riktigt. Det verkar vara som att det är luft i systemet eller någonting. Någonting är som inte lirar, men som sagt, Sällholm har ju hållit på med det här ett tag, så de kommer väl antagligen. Kevin kommer väl kontakta dem och se om det går att lösa rätt lätt där. Nu är det inget jag är bara stor igen. Handbromsen funkar i alla fall. Ja, vi såg det. Där uppe. Ja, man satt där och bara slet handbromsen, satt där och bara jävlar, det kommer ta tid att lära sig den här kopplingen alltså. Det är helt annan utveckling. Ja, men kopplingen, alltså jävlar vad stum den verkar vara. Då ska vi se om det har blivit någon skillnad nu när locket var av. Nej, det är uppe i slangen. Det är uppe i slangen igen. Ja, det är eller? Ja, lite. Det är en hälften där. Det blir lite mer testningar bara för att se hur det känns. Vi har ett jättefint skydd av min kamera nu för det regnar som fan. Ja hörni, det efterlängtade regnet kom ju till slut. Eller ja, efterlängtade. Knappast. Fy fan vad stört. Fan vad hemskt där. Men ja. Det är någonting som strular. Med oljan. Antingen är det för mycket olja eller så är det någonting med... Ja, någonting är det. Han trycker upp olja. Men Kevin är ute och testar lite till så han är på väg tillbaka här nu ser jag. Så ja. Det ni får se nu, det är typ... Det är väl någon mer liten körning. Sen blir det lastning och sen pratar vi lite med Kevin och ser vad han tycker om testdagen överlag, hur det känns. Det är det ni kommer få se nu. Nu sätter jag på mitt superskydd här. För paraplyt glömde jag hemma. Självklart. Oj, oj, oj. Nu ska vi se här, hörni. Super protection, vet du. Lite fart på grejerna. Det kommer Kevin. Fan, bilen ser rätt bra ut i regnet alltså. Fan, han ser ingenting tror jag. Det är Ingmar igen. Fan, vi bor i Sverige tror jag. Se hur det ser ut här. Uppe igen. Nu är det hela vägen nu. Ja. Det går inte jättebra det här, hörni. Så här liksom. Och sen, man får ju åka med på Mantorp då. Jag satt så här med ena skikan i stolen hela vägen från genom Paris och sen på efterkastet så sa det så. Ja, det är det. Ja, det ser jag ut. Jag bara, att går det då?
Åker till solen istället. Ja, Kevin. Har det gått idag tycker du? Ja, det har puttrat på. Det har varit lite, vi vet inte riktigt. Det är något som är lite lurigt med lådan. Det är ju en luftning på den som, det kommer upp olja där. Jag vet inte varför. Nej. Jag måste få tag på grabbarna på Säckholm. Kolla lite vad det är. Mm. Det är väl inget allvarligt han frågar. Jag vet inte om det är för mycket olja i eller för litet hål i avluftningen eller något. Jag vet faktiskt inte. Men vi får se. Vi får hoppas på för mycket olja. Då är det enkelt fixat. Annars så har det gått bra. Jävligt skönt att köra bil. Ja. Även om jag inte har sladdat så... Nej, du har lite här krycka. Nej men jävla gött han går. Ja, den är så fet när den kommer rullandes. Ja, Alltså det är måste säga mäktigt. det, jag är faktiskt fruktansvärt nöjd. Ja, Och det här hade aldrig gått om det inte vore för min far. Han det. ni förstår var Kevin har fått sin flummighet ifrån. Det är ju tack vare han som jag står här idag. Annars hade det aldrig gått. Nej, så är det faktiskt. På alla sätt och vis. Både som mekaniker, världens bästa pappa och sponsor. Ja. Så nej. Hur många fler sponsorer? Ska vi kör en tack för alla sponsorer tycker jag som du har just nu. För nu är ju bilen faktiskt körbar. Ja. Ja, det är ju svårt att läsa på bilen exakt vilka man har för det är lätt att komma ihåg alla. Ja, för det står inga än, det kommer. Nej, men det är ju först och främst är det min pappa. Ja. Utan honom hade det aldrig funkat. Jag hade aldrig börjat med driftning om det inte var för honom. Jaha, är det så pass? Japp. Ja. Sen är det ju såklart LMR som jag har köpt nästan till allt ifrån. Som, alltså små grejer och coilovers och breddare och massa grejer. Bakaxeldelar eller Tenachi Motorsport hjälper till med kopplingen, nya koppling, 2-skivig. Peter Fransson, PMM i Vadstena, går in och hjälper mig i år igen. De är full genomgång av motor och kontakter och ja, support överlag liksom. Är det något så ringer jag dit. Sen har vi ju, nu ska vi se här vilken ordning vi är i. Vi kan ju börja med Vux maskiner i Boxholm. Går in med däck i år. Beidegård Entreprenad AB går in med lite däck i år. Och där ska jag ändra namnet för det är så fel förra gången. Ja. I den förra episoden ni såg. Ja. Nej, och sen är det Sten Karlsson, Christer Amsell går in med lite däck och grejer. Ja, TXR. Framvagn. Tips om bakvagn. Topplagringar och grejer. Ja. Sällholm tuning i Köping. Låda. Sponsrar de ju inte helt med då. Men ja, de är med och hjälper till. Och även där grym support. Så ja, Hydroscan i Mjölby hjälper till med lite smått och gott. Joreda ska sätta livery. Hur många fler? Det är några till, det vet jag, men frågan är man ska komma ihåg. Svensk turboservice har vi med. Ja, Hjälper till med turbo. 59 North Wheels såklart. Fälgar. Ja, tält också va? tält sponsrar med också. Ja, just det. Marcus på 59. Så vad tycker ni om fälgarna på bilen som var nu då? Nu när ni har sett den? Ja, inte nu, dum. Men som de var. Var de snygga? Gå in. 59. Köp ett. Ja. Och har du glömt någon sponsor så står de ju faktiskt i början av filmen här. För det är Ja. många att komma ihåg i huvudet så här på fläck. Ja, jag har mycket annat att tänka på just nu med. Ja. Med bilet. Så det är lite rörigt i skallen. Men... Mm. Ja, för fan. E. Karlsson. Ja, just det. Hjälpte till Bärspar. med bärspar och avgasrör. Sen tror jag väl vi har med allihop faktiskt. Har jag missat någon så sorry. Men det står i början. Ja, precis. Ja, Nej, då, men då syns vi snart igen då. Mappning. 28. Ja. 2 Och den här- veckor. Precis. Och den här har ni ju sett innan mappningen har inletts. Jo. Så hej så länge då. Hej hej.